65. Sundsvall vid den här tiden brukar vara mycket snö och kallt, men det är definitivt inte. Det är ett par tre grader varmt och knappast någon snö alls. Vid min sida har jag Runar Sandberg, före detta tränare på Solvalla och suttit i Solvallas måldomarnämnd. En sån här bana, Runar, vad betyder det? Banan är hård under med löst grus som ligger uppe på, så att hästarna kommer att få gå med hakar idag. Hemmahästar, har de fördel på sån här bana? Ja, det kan de ha. Tränarna här som är vid den här banan känner ju till banan sedan ja, hur lång tid som helst. Medan hitresande tränare kanske tror sig kunna köra utan hakar. Men på grund av att det är fruset under tror jag inte någon kan köra utan hakar. Kan det bli mycket galopper idag? Det tror jag också att det kan bli. Banan är alltså lite lös med den här ganska fina sanden som ligger uppe på. Och hästar som inte är vana vid det kan nog svara med att galoppera, ja. Vi har en struken häst på V65 och det är avdelning 2. Där startar inte nummer 5, Flashdance. V65-1 över 2140 meter. Favoriten nummer 1, Taroxson, som står i 3.20. Och vi får en jämn start i bigalopp för nummer 6, Yankee Slagger Junior. Snabb ut är nummer 7, Ad Hoc, på utsidan. Men det är också nummer 1, Taroxson, på insidan som tar emot nummer 3, Clever Key, in i första kurvan. Galopp för nummer 2, Buffotella. Det blir körning om ledningen från nummer 3, Clever Key, som är uppe och trycker på nummer 1, Taroxson. Det blir en rejäl öppning det här. Fältet splittras direkt med en 20-30 meter. Men där ger sig då nummer 3, Clever Key, och Kent Åkerlund. Men han kommer inte ner. Han blir hängande i positionen utvändigt ledaren. Jag hade första 500 efter 1.15. Det blev en tuff öppning. Som fjärde häst invändigt följer sen nummer 8, Graham Schott. Som snett utanför sig har nummer 5, Ideal Toy. Sen är det fjärde paret invändigt, sitter nummer 11, Harper Guvillo, som utanför sig har nummer 4, Starsky Sonett. Nästa par invändigt, nummer 9, Illinois FC, har utanför sig nummer 12, Bon Eagle. Första varvet gick på 18.5. Lite lugnare tempo nu. Ja, tempot bedarrade, men Clever Key, som hamnade utvändigt ledan, kom inte ner i rygg, och då är jag nöjd med tempot. Bakom följer sen då nummer 7, Ad Hoc, som utvändigt om sig har nummer 5, Ideal Toy, som på det här viset har fått ett mycket bra lopp. Först Nips, nummer 10, som är andra hans favorit, försöker en attack ifrån kön. Samtidigt ger sig då också nummer 12, Bon Eagle, iväg. Favoriten nummer 1, Taroxson, fortfarande i ledningen. Det är först Nips nu som får gå ut i fjärde spår, för nummer 12, Bon Eagle, var inte så pigg när han försökte attacken. Galopp igen för nummer 6, Yankee Slugger Junior i kön. Första 500 på sista varvet gick efter 18.5. Kör han undan här med Taroxson, det kan han bjuda ut nummer 7, Ad Hoc och Johansson på. Ja, Ad Hoc är redan ute. Det var till att bjuda in nummer 7, Ad Hoc, till match här. Och han är upp på utsidan och får också greppet. Det är Harper Guvillo, nummer 11, som kommer upp som tredje häst. Taroxson kan alltså inte kontra ut den där. Där kör Bo Nordin, tycker jag, lite taktiskt fel, som kör undan. Alltså nummer 7, Ad Hoc, och Åke Johansson vinner den första V65-avdelningen. Bättre lopp än så här kan man ju aldrig få. Det här är ett önskelopp, att sen bli bjuden på en lucka i sista svängen, komma ut och bara upploppet på sig och passera. Det är bättre än så här kan det inte bli. Ett alltså i V65-1, Ad Hoc nummer 7 för nummer 1, Taroxson, och nummer 11, Harper Guvillo. Vinnaråd 7.32, platserna 18, 15 och 20, kilometertiden här 1.17 och 4. Tillbaka till Bergsåker för den andra avdelningen i V65. Dags för start V65-2, 1640 meter, och favorit är nummer 15, Karali Hanover, som står i 2 gånger pengarna. Omsättning på veckans V65 är 36,1 miljoner kronor. Värdet efter den första avdelningen är enkronaspelet 140, och på 70-öres alternativet 98 kronors värde. Och där kommer vi iväg.
Och det är nummer 1 Sussi K som är snabb ut. Utifrån försöker nummer 6 Juli Spin. Det är galopp för nummer 4 Speed Amor. Det blir galopp också för nummer 6 Juli Spin. Ut i spåren är det nummer 7 Cora Guvio som tar sig fram. Bakom följer där sen nummer 3 Pearly Gates. Sen är det en liten lucka till femte hästen som är nummer 2 Ofelia Iran. Det är Cora Guvio som får överta ledningen och gör det där, och då har hon öppnat första 500 efter 19,5. Då ger sig favoriten nummer 15 Coralie Hanover och Ovi Svedin iväg ifrån kön. För att nå långsamt tempo får det alltså inte bli. Men är inte det här tuff öppning? Det här är en tuff öppning. Hon har stått 40 meter efter redan från start. Men tempo tyckte jag var lite för lågt. Jag förstår att han körde i det här läget som han gjorde. Nu kommer det alltså bli tempo där framme. Cora Guvio nummer 7 är tvungen att ta emot och favoriten nummer 15. Det här gynnar ju dem bakom då lite grann kanske, med nummer 1 Sussi K och så galopperar nummer 3 Pearly Gates. Första varvet där går på den ledande efter 1,18 Cora Guvio, men det är Coralie Hanover som trycker på och trycker på. Invändigt upp som fjärde häst är det nummer 8 Dollan Away. Vad finns det med sen där också? Nummer 9 Chacha Lady är med och så är Coralie Hanover övertaget ledningen. Cora Guvio försöker följa med, så kommer attack från nummer 10 Sandella ut i spåren. Så försöker också nummer 14 Lucky Lips. Det är Coralie Hanover som är först in på upploppet och är trött nu. Ska Cora Guvio komma tillbaka? Så det ser nästan så ut. Coralie Hanover är mycket, mycket trött. Cora Guvio kommer närmare och närmare, men lär väl inte nå fram. Fortfarande grepp för Coralie Hanover som också börjar trava lite illa nu. Och är väldigt nära galopp, men kommer att klara det. Nummer 15, Coralie Hanover och Ovi Svedin vinner V65-2 efter en mycket tuff löpning. Ja, imponerande. Står 40 meter efter från start och kliver runt om. Övertar 500 meter kvar och glider undan. Strong insats. Ett i den andra avdelningen, nummer 15, Coralie Hanover, före nummer 7, Cora Guvio och nummer 1, Sussi K. Vinnarodds 5, Caledox, som står i lite under 2 gånger pengarna. Och en häst som är mycket betrodd och sträckad just på V65. Vi kommer iväg i det första försöket. Det är nummer 6 Halstabrasse som är väldigt snabb ut, liksom nummer 4 Snärt King. Men däremellan är det favoriten då också nummer 5 Caledox som får ledningen in i första kurvan. Som fjärde häst följer sen nummer 3 Best Ero. Därefter är det sen nummer 1 Tromben som utanför sig har nummer 2 Kaggis. Favoriten alltså i en klar ledning in i första kurvan. Sen i det sjätte häst invändigt är det nummer 7 Karpen som har nummer 8 Ställbar på utsidan, och i tredje spår där finns också Best Fri. Eller nummer 10 Nick Alfa ska jag säga, som har nummer 10. Någon Best Fri har vi inte ens med loppen, jag vet inte var jag fick den ifrån. Första 500 meterna gick i alla fall efter en 28,5, en snabb öppning. Det är nog en ganska hygglig öppning, ja. Favoriten alltså nummer 5, Caledox i ledningen. Svinten som är andrahands favorit och har alltså 20-40 meters tillägg är näst sist i klungan. Nummer 5, Caledox, är en stark häst och han är inte alls rädd för att göra sina egna löp och dra i hårt tempo där framme. Är det svårt att köra nordsvenskar? Det fordras ett helt annat körsätt. Det blir lite ge och ta. De är ju inte alls så rytmiska som varmbloden, så man får sitta och passa på dem lite. Caledox favoriten öppnar första varvet på nästan 27,5-28. Bra tempo där framme alltså utav favoriten. Då är det nummer 10 Nick Alfa som är ute i tredje spår. Vi börjar sista varvet där med favoriten i ledningen. Bakom följer nummer 4 Snärt King och så följer också nummer 6 Halstabrasse som tredje häst. Invändigt sen som fjärde häst är det nummer 3 Best Ero, och Best Ero har då Nick Alfa nummer 10 på utsidan. Där bakom följer sen också nummer 8 Greyhard. Framför Greyhard ligger Kaggis nummer 2. Och så kommer det attack ifrån Könde nummer 14 Skarpfrid. Och bakom den försöker också då Svinten. Men Caledox han bara drar undan. Nu är det i alla fall en 20-30 meters ledning.
Ja, det är ingenting som tyder på att han kommer att mattas heller. Han tycker han ser väldigt fin ut. Nu får nummer 12 Svinten äntligen luckan och han går enormt fort långt, långt ner i kön. Men han har i alla fall en, ja vad ska vi säga att han har nu? Han har en 40, 50, kanske 60 meter fram till den ledande Kalle Dock som har alltså dragit sönder fältet och nu är det i alla fall en 40-50 meters ledning. Det var länge sedan man såg någon häst vara så otroligt överlägsen. Ja, väldigt imponerande. Publiken tar upp en applåd redan när det är 200 meter kvar. Och han alltså har fortfarande en 40-50 meters ledning. Och bara glider undan. Svinten tar sig upp som andra häst. Men de är ju så långt, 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 långt borta. Det är... Oj vad publiken applåderar Kalle Dock när han nu nästan leder med 60 meter och passerar mållinjen där till den mest överlägsna V65-seger jag har sett på många, många år. Ja, jag håller med dig. Svinten gör i skymundan ett hyggligt löp och håller till ett tredje pris, men åt Kalle Dock fanns ingenting att göra den här dagen. Nej, Kalle Dock fick lov att defilera i mål. Ett alltså Kalle Dock nummer 5. Tvåa nummer 10 Nick Alfa och trea nummer 12 Svinten. Vinnarodds 1,70, platserna 10, 12 och 11 och kilometertiden 1,21. Ja, vi ska tillbaka till V65 igen. Distansen i V65-4 är 1640 meter och favoriten nummer 1 Tina Toy och Gunnar Melander. De har också orsakat en omstart så här får nog Gunnar ta det lite lugnt från start. 247 kronors värde på enkronas spelet på V65, 172 på 70 öres. Här kan favoriten nu tappa ledningen från innerspåret genom att Gunnar Melander inte kunde gasa ordentligt från start. Det är nummer 2 Pay Nips som får ledningen. Galopp har det varit då för nummer 6 Blazing's Count L. Liksom Top Net som tog en liten galopp. Det är nummer 7 Winning Pride som övertar ledningen. Favoriten hamnar tredje paret invändigt. Ingen bra position. Så följer också nummer 9 Johan Lord. Upp mot första 500 som vi har kört. Där har vi kört det. Och det öppnar de då på inte fortare än 20. Det har varit en lugn öppning. Det är Vatikansund upp framför. Så kommer också nummer 11 Ramboy ut i tredje spår. I det tredje paret invändigt sitter då alltså Tina Toy som utvändigt om sig har nummer 8 At The Wall. Därefter följer sen också nummer 10 Mr. Barratas i det fjärde paret invändigt. Har utanför sig Liril. Så följer också Top Net nummer 3 och nummer 5 Redskin. Och så avslutas det med nummer 6 Blazing's Count L. Det är Ramboy nummer 11 som är på utsidan av nummer 7 Winning Pride. Kommer attacken från nummer 8 At The Wall. Där har vi kört första varvet. Nu går det lite fortare. 18,5. Nu får Gunnar Melander förlita sig till turen om man ska komma ut där med favoriten nummer 1 Tina Toy. Ja, invändigt i det tredje paret. At The Wall är mycket, mycket snabbt upp på utsidan. Liril följer också med ut i spåren. Samlat, mycket väl samlat fält med nummer 7 Winning Pride. Och sen är det då utvändigt At The Wall nummer 8 som tuggar på sig också nummer 12 Liril. At The Wall får greppet men det är Liril som kommer. Mycket, mycket starkt och upp på utsidan och får också greppet. Redskin bakom. Det är Liril som gör ett mycket, mycket tufft lopp och kommer att vinna det här ganska såklart. Nummer 12, Liril och Kenneth Åkerlund vinner V65-4. Det har varit en hemmaseger. Ja, det är bara att gratulera. Han fick ett lite gynnsammare lopp här än vad The At The Wall. Och Tina Toy fick ju aldrig se dagens ljus och satt fast. Etta i fjärde avdelningen, alltså nummer 12 Liril före nummer 5 Redskin och nummer 8 At The Wall. Vinnarodds 7,26. V65-5 som också dagens dubbels första avdelning är över 2640 meter. Och favorit är nummer 5 Franklin Maggiore som står i 2,80. Vi har fått en struken häst här precis. Det är nummer 2 Carno G som inte ska starta. Värdet på V65 efter fyra avdelningar är 1387 på 70 öres rad, en kronas raden och 970 på 70 öres raden. Och det är nummer 1 Johnny Moon som går till ledningen. Galopp blir det för nummer 3 Kai Song.
Sen är det invändigt nummer 4 Tino Worthy, favoriten med där som 6-7 in i första kurvan. Lucky Khan nummer 8 har fort upp som fjärde häst. Ut i tredje spår har nummer 6 Paul Speed hamnat. Snett innanför den sitter då favoriten nummer 5 Franklin Maggior. Nummer 1 Johnny Mon får öppna de första 500 som går på 21,5. Och det är nummer 6 Paul Speed som är på väg upp utvändigt ledaren. I andra paret utvändigt sitter nummer 10 Brown Thunder. Sen i det femte paret ensam är det nummer 12 Wilde Yu. Bakom Wilde Yu följer sen också nummer 11 Gullen Arold. Foxplay är ute i tredje spår och för att ge sig iväg nummer 9. Favoriten sticker nu. Favoriten alltså är till attack nummer 5 Franklin Maggior. Kommer nu fram till den ledande nummer 1 Johnny Mon. Och första varvet gick på 21 prick. Och favoriten får faktiskt överta ledningen. Jag är lite förvånad över att de släppte ledningen så pass lätt. Det är Foxplay nummer 9 som är ute i spåren. En stark rackare som kommer att se till att det blir tempo. Långt, långt, långt ner i kön ger sig också nummer 13 Sharkaki väg ifrån nästan positionen längst bak. Nummer 9 Foxplay har haft positionsproblem här hela tiden och alla låg uppradade i andra spår, så han har gått i tredje spår nästan hela vägen fram till den så kallade dödspositionen nu. Men han är stark. Karshaki är ute i spåren och han drar då med sig nummer 11 Gullen Arold. Så det är tempo nu på loppet. Men det är favoriten i ledningen, nummer 5 Franklin Maggior, som utvändigt har Foxplay nummer 9. Bakom följer då nummer 1 Johnny Mon, som utanför sig har nummer 6 Paul Speed. Det måste väl komma attack snart ifrån Lucky Khan, för att annars kan han bli hängande, eller bli fast där utvändigt i det andra paret när de kommer bakifrån. Attack ifrån nummer 14 Amatörsång långt ut i spåren. Det är två starka hästar där, både Franklin Maggior och Foxplay. Första 500 på sista varvet efter 19. Ja, favoriten fortfarande med Foxplay på utsidan. Bakom sitter Johnny Mon. Så får det också Paul Speed. Attack långt ut i spåren nu kommer Lucky Khan, men det är favoriten först in på upploppet i en klar ledning. Foxplay Paul Speed kommer faktiskt tillbaks. Så kommer också Tina Worthy och det är fortfarande Franklin Maggior, men som har greppet och kommer att klara det här trots att han stelnat till lite sista biten. Nummer 5 Franklin Maggior vinner alltså V65-5. Fick förvånansvärt lätt ledningen. Jag har varit förvånad över att de släppte, för tempot var inte speciellt uppdrivet i det läget, så att han gjorde rätt som gick där och håller undan till en säker vinst. Femte avdelningen, etta nummer 5 Franklin Maggior och tvåa nummer 6 Paul Speed, trea nummer 1 Johnny Mon. Vinnarodds 2,85, platserna 15, 25 och 38. Struken häst var nummer 2 och vinnares kilometertiden på vinnaren 1,18,8. Och så har vi då kupongen efter fem avdelningar. Ser ut på det här viset. Lite överraskande är nummer 12 Pale Amber, som står alltså i 4,5 gång. Andra hans favorit är nummer 4 Mowgli Prophet, som den här dagen har ett svårt fjärde spår. Är det svårt med fjärde spåret? Ja, det man får vända väldigt snävt från fjärde spår. Och här har ju spekulerats i om nummer 4 ska gå felfritt eller inte. Här får vi då en omstart också. Frågan är om vi ska ligga kvar här från Bergsåker eller om Tipsextra studion ska ta över igen någon minut. Orsak till den här omstarten kunde jag tyvärr inte se. Hade du någon känsla av... Nej, jag är osäker också vad som förorsakade orsaken. Ja, det är svårt att säga, det beror på att man inte har hittat orsaker förstås.
Jag har heller inte hört någon förklaring ifrån domarna här vem som orsakade omstarten. Du såg inget mystiskt. Nummer 6 får jag reda på här med en kille som räcker upp 5-6 stycken fingrar. Alltså New Action och Gunnar Melander var det som orsakade den här omstarten. Man var för tidigt över den här ljuskäglan som man har. Förr i tiden var det ju ett så kallat gummiband som man hade, men det är borttaget för många, många år sedan. Och den här ljuskäglan, när hästarna bryter den, va, då slås det automatiskt på en omstart. Det här är sånt som vi får uppleva när vi går direkt. Det här är loppet sänds alltså precis i samma ögonblick som det faktiskt går. Och här ser vi då alltså syndabocken, och vi ska kalla den för det. Nummer 6, New Action, och Gunnar Melander som orsakade den omstarten. Pale Amber är fortfarande favorit till 4,5 gång. Första priset i det här loppet är 60 000 kronor. Det är också dagens dubbels andra avdelning. Nu har ju nummer 4 Mogli Proffet och Börje Öhman lite otur. De klarade fjärde spåret i den här omstarten. Ja, det där fjärde spåret och spår 2, det är alltid det som är svårast just i voltstart. Ska vi se om vi får iväg ett. Tycker de ser lite tidiga ut igen där ute. Där kommer vi iväg. Då kunde de inte ladda lika hårt där utifrån. Utan det är nummer 1, Bye Bye Ross. Och så kommer då Rambrico. Och ändå längre ut är det då nummer 6, New Action, som vill till ledningen. Men Rambrico där och Lasse Axelsson har fortfarande benen emellan. Så han kan inte gå ner. Även Bye Bye Ross är där. Och det blir en enorm öppning bland de här tre hästarna. Och det är Rambrico först till ledningen. Ska han släppa den då till nummer 6, New Action. Därefter följer sen också The Big Apple nummer 7. Jag undrar om inte vi får en ganska tidig attack här utav Mogli Proffet och Börje Öhman i alla fall. Första 500, och på min klocka, oj, 15 körde man de första 500 meterna. Då kommer nummer 4, Mogli Proffet, fram utvändigt på den ledande nummer 6, New Action. Favoriten då? Ja, honom hittar vi faktiskt sist i fältet. Han har en 20-30 meters ledning och så gasar de på där framme igen. Mogli Proffet nummer 4 vill definitivt inte att det ska bli något lugnt tempo. Det här måste gynna dem som ligger lite bakom när det blir sådana här överpejsade lopp. Ja, framförallt Pale Amber som vann på Solvalla sist på ett väldigt imponerande sätt. Och han är ju gynnad utav det här tempot. Då ska vi se vad vi får för tid på det första varvet. Där vi har kört det där. Det ligger faktiskt precis på 1,15. Ett mycket, mycket bra tempo. Andra paret följer sedan bakom nummer 3, Rambrico, som har nummer 7, The Big Apple, på utsidan, som får ett mycket bra lopp. Sen följer nummer 1, Bye Bye Ross, invändigt med nummer 10, My Profile. I det fjärde paret invändigt är det sen nummer 5, Bill och Goy. Bill och Goy har snett utanför sig, Nitro Defense. Och så följer också Rocky Greves, och så kommer attacken då från favoriten nummer 12, Pale Amber. När man försökte dra ner tempot, då sticker också Nitro Defense mycket, mycket fort. Mogli Proffet har gjort sitt för dagen. Han är mycket trött. Överraskande att han tröttnade så enormt efter bara 1500-1600 meter. New Action får återigen ett mycket tufft tempo på sig. Rambrico, som har legat invändigt i det andra paret, har lyckats krångla sig ut till andra paret utvändigt. Första 500 på sista varvet går 16,5. Fortfarande bra tempo. Nitro Defense nummer 2 till ledningen. Rambrico, som har fått loppet, har nu kommit ut i ett fritt läge. Upp som andra häst utvändigt. Så följer också Bye Bye Ross, The Big Apple. In på upploppet är det Nitro Defense nummer 2 i ledningen med Rambrico på utsidan. Pale Amber favoriten kan inte ta in ett dugg, för de kör för otroligt fort där framme. Rambrico på utsidan utav Nitro Defense närmar sig mer och mer. 100 meter kvar, sida vid sida. Men Rambrico sträcker på sig och får greppet. Nummer 3, Rambrico, och Lasse Axelsson avslutar veckans V65 med ett mycket härligt gulddivisionslopp i V65-6. Ja, det här var ett härligt lopp. Och Rambrico, en löpärlig, en riktig kämpe. Ja, efter det fina löpet han fick ryggledaren, så är jag inte förvånad över att han vann. Då har vi kupongen efter samtliga avdelningar. Nummer 7, Ad Hoc. Nummer 15, Carolee Hanover. Nummer 5, Caledox. Nummer 12, Lyric.